anbefalet Sirenesangen, som er en fantastisk sang. Og ja, det har været mit ønskemål til dagens playlist. Jeg er Gitte Ørskov, jeg er chef for Moderne Museet, og jeg har glæden at velkomne jer til museet og til udstillingen Bliver du lønsom, lille ven? En titel af et af de udstillede værker af Peter Tilberg. Det er en stor glæde at få åbnet denne udstilling tilsammen med jer. Udstillingen er en samlingsudstilling, som viser, at vi på Moderne Museet vil arbejde med samlingen, gennem at løfte værk frem og kunstnerskab frem, som indtil har vises på længe, og vise en kunsthistorisk berettelse om vort land, om Sverige. Og på så sæt kan samlingen fortsætte at tåle til os, vække frågor og skabe nye perspektiver. Tack så mycket, Gitte. Välkomna allesammans. Jag pratar för många här ikväll, kommer ni märka när jag pratar. Och jag vill börja med att faktiskt prata för alla. Alla vi som arbetar på museet och alla vi som är här. Och rikta dig, Gitte, ett väldigt, väldigt stort tack. Tack för ikväll, men också tack för alla dina insatser och ditt dedikerade sätt att leda oss och leda det här museet och det arbete du har gjort för Moderna Museet och för konsten här. Så jag tycker vi kan ge Gitte en till stor applåd för sitt arbete. Och sen så pratar jag också för Matilda som sagt firar sin dotters student idag. Det tycker jag är en väldigt bra prioritering. Hon har gjort den prioriteringen väldigt väl. Hon har också kurerat en utställning extremt väl tillsammans med hela vårt team här på Moderna Museet. Och det har varit väldigt mycket arbete, ska ni veta. För många av de här verken har varit i ganska påvert skick. Vissa har nästan återupplivats från de döda och vi kan nu se dem igen som när de lämnade ateljén. On the way to the exhibition area. Ja.
Jag ska också se samma biten. Men det är klart, det är maskineriet till den bakom. Så sticker det ut.